du sitter på din kammare och känner för att äta något gott. Ja, det spelar ingen roll om du kommer från en koja eller slott. Ska du ta en sväng till Väderstad och besöka vårat konditori? Eller om du vill ha mat så besöker du såklart våran krog. Väderstad centralkrog. Om du blir sugen så kommer du förbi.